Laila Bagges tuffa motgångar med Korosh, tiden innan uppbrottet. Laila Bagge och Korosh Kananian har gått skilda vägar efter 9 år tillsammans. Här är de tuffa motgångarna som paret tvingats tackla under sina år ihop. Det var under förra veckan som Laila Bagge, 51, meddelade att hon och Korosh Kananian, 33, går skilda vägar. Kära ni, vill att detta ska komma direkt från mig. Jag och Korosh har haft 9 underbara år tillsammans. Nu är vi i en ny fas. Sedan en tid tillbaka har vi bestämt oss för att gå skilda vägar som vänner, skrev Laila då i ett inlägg på Instagram. Laila Bagge och Korosh träffades för första gången på lyxiga krogen Rich i Stockholm 2015. De var ett par i 9 år. Laila Bagges sista bild med Korosh i sociala medier. Laila har från start visat upp Korosh i sociala medier. Ofta har följarna fått ta del av olika bilder på paret från bland annat vardagslivet och resor. Men den senaste tiden har bilder på Korosh blivit färre och färre. Den senaste bilden som Laila delade på de två är från mars och den bilden är dessutom ett reklamsamarbete. Tuffa tiden för Laila och Korosh, renoveringskaos och brand. Den exakta anledningen till uppbrottet mellan Laila och Korosh är fortfarande inte helt bekräftad. Laila och Korosh har haft en del motgångar senaste tiden. Sommaren 2022 satte de igång med en renovering av källaren och vardagsrum som blev mer långdragen än tänkt. Det visade sig vara svartmögel och felbyggt på många ställen. Huset är fortfarande inte klart. Som om inte det vore nog har även Laila och Korosh bolag Kola Lokal brunnit ner. Jag satt i radion när nyheten om branden kom ut och hade ärligt talat inte en tanke på att det kunde vara mitt lager. När vi läste upp det på radion och pratade om det så tänkte jag bara, Gud stackars alla de som är drabbade, berättade Laila då. Men kort därefter nåddes Laila av ett samtal från Korosh som informerade om att det faktiskt var deras lager som brunnit ner.